11 fem T i matte 1 A. Den hade jag. Och 1160 för matte 1 B och matte 1 B C-vux. 1264 för matte 1 C. Som ni ser, ni läser nästan lika också. Okej. Jag ska läsa. Kostnaden för sjukvården i ett landsting beräknades ett år till 6,3 miljarder. 6,3 miljarder kronor. Och vi har, vad säger den? De verkliga kostnaderna blev 500 miljoner kronor större. Så 500 miljoner kronor större betyder att vi ska addera den. Ordet större betyder att vi adderar. Okej. Men som ni ser här, vi har miljarder och vi har miljoner. Det är två olika vad säger man? Prefix eller suffix. Antingen ni måste omvandla dem så att de blir lika. Så till exempel 6,3 miljarder kan man skriva 6 miljarder 300 miljoner. Adderar jag det med 500 miljoner. Så har jag 6800 miljoner. Eller som sagt 6,8 miljarder. Det finns en annan variant som ni kan göra. Är att ni har 6,3 miljarder. Och 500 miljoner, en halv miljard. Då ser ni också 6,8 miljarder. Miljarder kronor. Så det är viktigt att ni måste kunna använda. Därför att de är inte lika på något sätt. Ja,